Mer lust on det den svenska titeln till jag öliga fräckt i Strindberg vi funnit på men den danska versionen kreditorer och svenskan det ju fordringsägare och för du först går arbeten så där kräv anar och tält blir så troligt eller och sexot och men nu har vi vant men nu närkast från framförsluna så nu ringas till Hannes som vi jobbar med för skulle bruka titeln till À la recherche du temps perdu. Ja. Och det blev till det fantastiska förska att slå av farnare tog. Så det ringde jag till min samar Hannes och säger vi tar det här. Så vi skiljer så snart sig om klöv som en hel utståndande och pengar som hon skilt en. Men här är det så överfört känslor. Och det har ju varit kräva förskam. Och det är nästan att vår kräver sett samman vid namn av en råfågel. Och ravnar är med andra en råfågel. Så till fast som det ligger ute. Och så ringde jag åter och tar bara det. Kräv ravnar, vi säger, här var det.